stackars maratonlöpare, säger jag bara. Det här ser ju fruktansvärt otäckt ut, men det handlar ju om vätskebrist. Nu vill jag inte längre. Mästerskap, värme, lång jäkla distans alltså. Jag ska göra ett vätsketest. Det är vätskan som är utmaningen. Jag ska ha på mig 3 dubbla kläder och så ska jag springa sjukt snabbt. Ja, jag är lite nervös. Å andra sidan, det är bara dricka. Hur svårt kan det vara? Ja, det kan ju tyckas enkelt, men så enkelt är det inte. Då kör vi då. Framförallt inte när man springer eller går i snabb takt under varma förhållanden. Om man tappar mer än ungefär 2% av sin kroppsvikt, det vill säga att man svettas ut 1,4 liter om man väger 70 kilo, då påverkas prestationsförmågan negativt. Och närmast medvetslös tog hon sig över mållinjen, en nästan makaber syn. Det är verkligen skit. Det är skitsvårt. Vatten, det gör också att vi kan väldigt effektivt reglera våran kroppstemperatur eller kärntemperatur. Men i takt med att man svettas ut väldigt mycket vatten då får vi ju alltså svårare att reglera kroppstemperaturen. Lite kusligt att se detta. Australiensiskan, som ni ser här, akta dig nu. Där ramlar hon. Vi har liksom mindre volym att sprida ut den här värmen som produceras in i muskeln när vi rör på oss. Och då ökar också risken för det man kallar för värmeslag. Och det är helt enkelt att kärntemperaturen stiger så pass högt så att hjärnan till exempel inte klarar av att hantera det längre. Och då kommer muskulaturen att sägas till att sluta att arbeta helt enkelt. Ursäkta. Det var jättejobbigt. På ett äckligt sätt. Man kan inte riktigt fatta. Men det som var grejen var att jag kände mig aldrig hjälpt av vattnet. Jag kände mig bara skälpt. Det måste ju vara det som är utmaningen. Stackars maratonlöpare, säger jag bara. Stackars dom. Det här kan ju inte riktigt vara meningen.